Jo då, det stämmer. En amerikansk studie på Forbes 500, ni vet de där snuskigt rika, visar att till och med de blir lyckligare av mer pengar. Men bara pyttelite. Och det är det som är grejen. Mer pengar gör oss inte så lyckliga som vi tror. Även om vi blir lyckligare när inkomsten stiger, är vi inte så olyckliga som vi tror vid lägre inkomster. Och absolut inte så lyckliga som vi tror vid högre inkomster. Brytpunkten för när pengar går från att ha en ganska stor effekt till att ha en ganska liten effekt på lyckan är vid medianen. Under medianen ger pengar mer trygghet och mindre oro. Men när du har kommit över den och kan leva och unna dig minst lika bra som folk överlag, då blir inte skillnaden i lycka så stor längre. Så hur hanterar man det här? Ja, mitt tips är att fokusera på att du ska ha så att du kan leva och unna dig utan att behöva oroa dig. Och att vara tacksam och glad om du har det bättre ställt än medianen. Och vad du än gör, jämför dig inte med andra. När Norges deklarationer blev offentliga och tillgängliga online 2001, då sjönk den genomsnittliga lyckan i hela landet jämfört med året innan. Så hur bra ställt du än har det, finns det alltid någon jäkla granne som har mer.